Har du några förväntningar? Liksom någon slags blandning av genans och förvirring förväntar jag mig att kunna komma att känna. Det låter som ett första hångel typ. Ja. Ja, men du hör ju bara. Lisa? Mm? Jag tänker försöka visualisera för mig själv här nu ett konstverk framför mig. Det här är ett ganska känt konstverk. Mm. Och jag har en väldigt bra bild i mitt huvud hur det här ser ut. Innan vi börjar, du vet inte vad jag tänker på just nu, eller hur? Nej, du kan inte ha någon aning naturligtvis. Jag ska skriva ner några egenskaper som det här har. Så att jag skulle vilja att du vänder dig om och så blundar du så länge. Okej, jag är klar. Du kan vända dig om. Och du kan inte se vad jag har skrivit nu? Nej. Bra. Vi ska föreställa oss en canvasduk nu som hänger mellan oss. Och så ska vi fylla den här med former och färger och vissa egenskaper. Mm. Så att det blir en målning. Mm. Jag fyller på med färg här nu. Högt uppe i tavlan. Om du gör samma sak, vilken färg ser du? Vilken färg jag ser? Vilken färg ser du när du målar tavlan? Orange. Orange. Jag ska visa dig vad jag skrev. Ja. Ja. Det innebär att vi är ganska bra synkare. Mm. Det kan ha varit tur. Okej. Okay. Jag fyller tavlan mellan oss med en viss känsla. Mm. Så vill jag att du gör samma sak. Jag har exakt den känslan. Okej, du får den i kroppen verkligen. Mm. Vad är det för någon känsla du får? Harmoni. Harmoni. Harmoni, kärlek, trygghet. Harmoni, kärlek, trygghet. Mm. Jag ska visa dig vad jag skrev. Det här är så himla spännande. Gud. Alltså lite rädsla. Mm. Skräck typ. Rädsla, skräck. Det är den känslan du får. Vi ska titta vad jag skrev. Mm. Bra. Det är gult och det är blommor och det är liksom, det är just därför du får känsla av kärlek och harmoni. Liksom, det är en trygghet. Och det här ser du framför dig? Ja. Jag ska visa dig vad jag skrev. Underbar. Ja, det är exakt. Alltså, det här är exakt. Det är liksom här. Det är här inne. Allt det här. Du kom ihåg vad jag sa innan vi började. Det här är ingen tavla som jag målade i stunden nu, utan det är en tavla som jag tycker om. Nej! Är det här bilden vi målade tillsammans? Ja. Wow. Nu kan man verkligen se alla detaljerna. Ja. Skriet. Det här är, hur gick det här till? Jag såg att du skrev gul och sen när du började du bara brun. Jag bara yes. Han sa fel och sen bara brun, gul. Jag bara fan, jag bara, då fick jag ju rätt ändå. Kunde du leva in i det här? Mm. Del för del? Mm. Jäkligt bra. Alltså, det här är lite obehagligt. Ja, det är det. Alltså, jag tror inte på sånt här egentligen. Egentligen.